två här i alla fall. Bra det. Ge mig ett rep då så jag kan skicka den också.
måste tvinna linorna lite grann. Så. Vi bara underlägger oss längre ner. Till dig? Va? Ner till din nivå. Ja, att det river sönder den, ja. Ja.
Över och mer. Båda två. Ska jag stanna här? Nej, jag tar den här dagningen sen. Okej. Okay. Lite mer spacken. Ja. Bara lite grann, men jag tar den sen när jag slipat spacken här nere. Ja. Mm-hmm.